Hej, hej, hej! Det här är Svetransformer på väg hem från jobbet. Det är så här, jag tänkte prata lite grann med er om vad som händer när jag når 300 videos. När jag når 300 videos, då kommer jag på den 300 videon ha en riktigt jäkla grym tävling. Det kommer vara priser från actionhjältar.se. Det kommer vara priser från NTFA och Auto Assembly Europe. Och det kommer även kanske dyka upp något litet fint pris från min privata samling också. Och det känns som att det kommer bli många priser. Många priser. Så det får ni inte missa. Som sagt, 300. Det var vi väntar på just nu. Sen så kommer jag att på söndag, hoppas jag i alla fall, att på söndag hoppas jag att kunna dra igång vad jag kallar för Transformers 1984 års Movie Week. Jag kommer köra en recension varenda dag, måndag, tisdag, fredag. Nej, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Men vi smygstartade lite grann på söndag. Med lite smygstart där. Och det kommer vara lite små roliga bitar där på vägen. Jag kommer hålla alla reviews hyfsat kort. De kommer även att vara ganska så enkla, för att ni ska, dels för att jag ska hinna med att göra de här reviewsen, och dels för att ni ska orka se en review på varje dag. Man har ingen lust kanske att sitta och glo på en 20 minuter lång video varenda dag, så jag kommer försöka göra dem hyfsat korta, alltså max 5-6 minuter där någonstans runt omkring, och som sagt köra en per dag och hoppas på att vi snabbt närmar oss 300 här. För att jag ser verkligen fram emot att få ha den här tävlingen. Och hoppas på att ni är sugna på att göra det. Sen är det så här. Ni får gå in på www.ntfa.se och klicka vidare där. För att nu är det officiellt. Nordcon har fått ett datum. Så att gå in och kolla där. Jag kommer finnas på Nordcon. Nordcon. Det heter inte alls det. Det heter Auto Assembly Europe. Jag kommer finnas där. Och jag hoppas verkligen att ni också kommer dit. Det ska bli grymt kul att få träffa alla som är likasinnade. Prata lite skit och bara helt enkelt ha det mysigt. Transformers mysigt. Helt enkelt. Och ha det skoj. Jag ser fram emot att träffa många roliga människor som jag pratar med på nätet. Och jag ser verkligen fram och hoppas att det är där. Så missa inte Transformers 1984 års Movie Week som kommer börja på söndag. Missa inte 300, kom ihåg det, 300 videos, så blir det toktävling. Och missa inte Auto Assembly Europe heller. Så att ja, för fan vad mycket det är kul det händer just nu. Så gå in på ntfa.se, kolla där. Gå in på actionhjältar.se. Gå in på min blogg www.svetransformer.se. Ni kan även följa mig på Twitter. Twitter.com /svetransformer. Den får ni inte missa. Som sagt, lämna kommentarer. Tryck på gilla-knappen. Och helt enkelt, Svetransformer. Adieu.